att det finns kraft kvar i kockarna när de har kört i 5 timmar efter hyfsat dålig sömn. Då går vi vidare. Ett vackert blommigt kök ser jag framför oss. Vi går till kök nummer 7. Daniel Engelau. Och det är näst sista då, fisk- och skaldjursrätten som ska serveras idag. Och som vi sa tidigare, då, lite rekapitulera. Våra finalister fick ju igår reda på vilka råvaror de skulle använda till den sista rätten som ska bestå av 5 små rätter. Som då ska serveras på en stor bricka, varav 2 stycken då ska vara, minst 2 stycken ska vara varma. Och resten då valfritt kalla eller varma som man vill då. Och de har ju inte haft så stor chans att förbereda sig på detta, utan de åkte ner till fiskehamnen igår 2:00 och valde ut då de råvaror de skulle använda. Och det är ju grymt, det vi har ätit idag har varit otroligt imponerande på den korta tiden att sätta ihop det. Nu tror jag att många hade ju en plan och haft liksom en förberedelse, men ändå att få ihop det på det här bästa sättet har varit väldigt, väldigt imponerande. Ja, det som jag tycker är jätteintressant att se, det är att alla har ju samma förutsättning på själva brickans storlek, 60x30 cm. Och sen så har man ju valt att pynta det då i steget så man får det personligt. Och, vi ser ju här Daniel Engelau, han kallar ju sin rätt blommor från världens hav, han dekorerar med blommor och gör det väldigt fint. Och vi har sett massa andra olika lösningar. Och sen uppe på det så kommer all den här härliga maten med de olika smakerna och garneringen. Väldigt trevligt att se. Vi måste fråga Daniel om vi ska, om man ska hugga in på blommorna. Var går gränsen för ätbart? Det är väl en gerbera som ligger där. Jag vet inte om de är ätvänliga eller inte. Daniel, han börjar lägga upp sitt fiskfart 8:30. Du ser väldigt lugn ut, Daniel. Ja. Ligger du så bra i fas? Vad säger du? Du ser väldigt lugn ut. Ligger du så bra i fas? Ja, jag ligger hyfsat bra till. Du vet om att du kör lamm också, va? Ja. Det gäller att tappa tempo när man är uppe så här och kör. Jag kan tänka mig att vi har också sett lite grann att du sett så väldigt lugn ut och bara nej, den sista garnityren skulle jag också med in. Men, och annars får vi säga att Daniel är så pass rutinerad att jag tror nog att han har tävlingsnärvet. Det kan förstås spela in för alla, men jag tror det känns som att han har väldigt, väldigt bra koll på vad som ska komma. Nej, men det är ju alltid så. Man kan ju vara hur lugn som helst, men någonstans så är det ändå när du ska tajma det. Och den här rätten, vi ser ju att alla har ju 3 kalla rätter och 2 varma. Mm. Och de kalla kan du lägga god tid och göra den sista dekorationen och garneringen för att den håller sig fräck. Och det varma givetvis måste komma på sent. Men vi ser ju verkligen att Daniel sköter det bra. Och i sista köket nu ser vi då att Saudi håller på att planera och bygga upp sina fat. Och det blir då, det här är alltså den näst sista fiskrätten som går ut nu, och då från Daniel Engelau så kommer vi få då blommor från världens hav som man kallar sin rätt. Inkokt havskräfta med kronärtskockskräm, sotad lardo och smörstekta krutonger. Blå musselkrokett med nori och redesallad. Gravad och sotat skrej med äggkräm, gräslöksolja och frasigt fiskskinn. Bräckt ostron med rökt majonnäs, gurka och syrlig havskalle. Och pigensmusslor med morot, ingefära, havtorn. Och en minut och då flyttar vi oss och väntar in nästa rätt. Så du Anders, nu är det 7x5. Nu har vi snart smakat oss igenom 35 olika smårätter med fisk och skaldjur. Och vi har väl sett, vad man kan säga, liksom summering där, så har ju ostronet varit i princip hela tiden representerat. Havskräftan varit representerat. Och som god 2 har väl laxen och pigensmusslan varit där. Så där ser man ju att våra finalister har ju valt det, kanske den lättare råvaran av de saker de hade att välja på. Det kommer vi aldrig få veta, men det hade varit otroligt intressant att se Sjöborgen med och sen lyssna på juryns reaktion efter det. För den är ju lite kontroversiell, men många tycker den är en god söt smak och man kan hantera den. Jag tänkte jag skulle dra igenom lite grann vad de hade att välja på då, eftersom vi närmar oss slutet på den här. Och då har vi alltså blåmusslor från Mollösund. Då är Daniel Engelau färdig. Då ska vi inte gå in nu.
prata lite mer fisk sen. Engela var färdig med sin fisk och skaldjurs anrättning i god tid. Den satt på sekunden. Ser väldigt vackert ut. Daniel har som sagt tävlat för. Han var i final 2012 där han kom två. Han har varit i semifinal förra året och han har även då kämpat i köksmästarna på TV. Här går nog då näst sista fartet ut till fisk- och skaldjursjuryn. Och så kommer Robert Nilsson med det till oss också. Där har vi då blommor från Världens hav skapat av Daniel Engelhav. Och det är lite, vi börjar verkligen känna nu att vi sakta men säkert så närmar vi oss faktiskt en slut på rätterna. Inte riktigt, det är en bit kvar, ja, vi har lite lammrätter kvar. Vi ser ju att Thomas Sjögren står och kämpar där med lammet och sen så har vi Sauris sista där med... Så det går fort alltså, Dan har gått härligt fort. Vi tar den bara rätt ner så här, så har vi lyft ner dem där. Sen gör vi en analys här. Inkokt havskräfta, den borde man kunna se, har vi där. Blå musselkroket, har vi där. Gravad sådärskrej, oj, vi har den i ordning direkt, ja. Jättebra. Hade inte förväntat mig någonting annat från Daniel. Då ska vi se. Så. Oj, där sabbar jag den. Kan du? Det var den inkokta havskräftan med kronärtskockskräm, sotad lardo och smörstekta krutonger. Det var den vi pratade lite med Daniel om. Mm. Den sotade lardon. Det är den som ligger här. Man ser den i små, små goda bitar bland krutongerna. Mm. Kronärtskockan var ju jättebra till den här. Jo, man känner ju lardon också, sotningen. Kräftan orkar ju faktiskt hålla upp det, den sältan och den smaken. Den sötman också. Mm. Och här har vi då en liten blåmusselkrokett. Den var varm. Ryker. Mm, den såg vi också komma det sista, nästan de sista sakerna han la där, Daniel. Mm. Där är han lite järv också, vilket då är spännande. Han använder ju då nori, som har en tydlig algesmak. Grön alghäft. Och sen rädissalladen, som har sin tydlighet också i smaken. Och musslan är ju mild och spännande på sitt sätt, så att kombinationen är intressant. Mm. Ska bli spännande att se vad juryn tycker om det. Här är då en liten gravad, sotad sej. Skrej, menar. Och sen så har vi ett fras i det fiskminnet som ligger här som han har stängt lite grönt pulver på. Den här upplever man ju väldigt mild nu då efter musslan som hade väldigt hög och kraftig smak. Själva skinnet gör att man höjer lite grann fiskkänslan i den. Och även att göra skrej på det här sättet gör att man bygger ett väldigt gott så man får en väldigt god fisk, tydlig fisksmak i den. Ja, bitfisk. Mm. Mm. Bräckt ostron, rökt majonnäs, andra rökta majonnäsen idag. Mm. Har vi gurkan igen, jag tror det har varit gurka till... Till ostron nästan, alla, alltså, ja. I princip alla. Så har jag garnerat med lite tång och lite, lite flis. Som har de flesta också, som jag även tror i det här fallet, syrat upp då gurkan lite. Mm. Mm. Gott med det här att det var sån tydlig rak syra. Ja, det är väldigt intressant. Man får väldigt höga smaker, syran. Ostronet kommer ju lite i slutet. Man känner den här tydliga havskänslan. Och det här med havsalger. Ja, det är väldigt intressant tolkning av en ostronrätt. Och sen avslutningsvis har vi pilgrimsmusslar med morot, ingefära och havtorn. Och det var det vi pratade med Daniel om. Havtornet, vad gör det där? Vad händer, vi om det? Vad händer där? Så att, ska vi alldeles strax tycka om. Den gör ju en väldigt orange och fin. Mm. Och här har han även lagt in lite blad, lite blomblad. Det är ju lite grann som man kan säga med koriander. Antingen tycker man om den smaken eller inte. Den blir ju lite
Jag tycker den är väldigt frisk och fräsch. Den kan även ha en liten fadd-känsla, precis som koriander. Du har helt rätt där. Jag tycker det är en intressant tolkning. Lite järv, den också. Men en bra pilgrimsmussel, helt klart. Havtornet är jättevanligt i de här sammanhangen. Och den här kombinationen. Det är bra mat i vanlig ordning av Daniel Engelau. Han levererar alltid. Ja. Det var också lite spännande. Stort tack till Daniel för den rätten. Han har en lammrätt kvar som inte är helt långt borta. Vi ska nu gå över till Thomas Sjögren.